Hej paisanos! Nu kommer Super Mario Brothers Super Show! With the Mario Brothers and plumbing's our game. We're not like the others who get all the fame. If your sink is in trouble, you can call us on the double. We're faster than the others, you'll be hooked on the brothers. So hang on to your seat. Get ready for adventure and remarkable feats. You'll meet Koopas and Troopas, the princess and the others. Hanging with the plumbers, you'll be hooked on the brothers to the brim. Tänker du ta upp hela pepperoni-pizzan? Nej, jag har lämnat plats för middag här. God appetito! Bussigt Mario. Du, är inte det här livet, va? Jag menar, vi är våra egna. Ingen säger åt oss att städa upp den här svinstian. Eller äta upp grönsakerna. Eller sitta och raka i ryggen. Eller svara telefonen, va? Om vi kan hitta den. Nej, Mario, jag såg den för några dagar sedan här, va? Ja. Är det här som kallas grönmögelpizzor? Marios rörmokeri, kör så det ryker! Hoppas att det inte är om vattenberedaren som exploderade! Ja men... Nej, det var det inte. Tack så hemskt mycket. Det var... Det var mamma. Hon kommer över! Mamma mia! Jesus, vi måste städa upp här och lägga ut lite färska grönsaker! Jo, nu är det bråttom! Sätt igång här! Kom igen, det är bråttom! Sida nummer 25. Vi körde genom öken kungariket och värmen hade verkligen stigit flugis åt huvudet. Thank you.
letat länge efter dig, flugsvamp. Du är skyldig mig 60 spänn. Betala för solnedgången, annars stekar jag levande. Men flugis kan inte betala. Coop tog alla våra pengar. Kom på ett sätt att ordna några. Ni kanske kan vinna prispengar i det stora BMX-loppet. Va? En affisch? Hej! Det är en cykeltävling. Och vi har en cykel. Ja! En cykel med pastakrafter! Vi ska rädda dig, paisano! Här är starten! Men var är de andra deltagarna? Jösses, ser ut som vi skrämde bort dem! Va? Vi närmar eftertanke, Mario. De där skrämmer bort mig! Ser ut som ni plockat mer än barncykel, tönt hjärna! Arrivederci! Vänta på mig! Hej, Mario! Ser bra ut, grabbar! Jag får hoppas inget går åt skogen! Det finns bara en vedvärdig varelse som skulle kunna stoppa dem nu. Och han är nog miltals bort. Åh nej! Åh nej! Coopa är i öknen! Vi måste kolla det här. Hör på team Coopa! När de rörmokare Glenn kommer fram till dödmanskurvan, kör ni över dem utav hälsefyr! Nu har jag verkligen dragit proppen ur de där hönshjärnorna! Så det här är ännu en av Koopas onda skurksträck. Han förstod att Mario och Luigi skulle gå med i loppet för att rädda mig från lågan. Hörru Mario, är du säker på att du vet vad du gör? Absolut, jag gör 100 km i timmen. Vidbrända lasagne. Är du okej, Luigi? Jag skulle må bättre om jag åkte tillbaka och hämtade min mage. Här kommer de, flugis! Du måste vifta och stoppa dem! Hallå! Mario, Luigi! Stopp! Stanna! Man åker mycket fortare om man har en hejaklack! Ja. Jag önskar att jag kunde hört vad de rålade om. De måste haft grus i öronen. Ja, nu kommer våra problem åkande. Det är pasta till postoppet! Men Mario, hur går det med loppet då? Oroa dig inte, Luigi! Vi har det som en påse! Du är min fånge, prinsessan! Och snart kommer loppet för dina pedaltrampande rörmakare vara kört! Koopa, du är en äcklig och skurkaktig usling! Jag försöker göra mitt bästa, kära du! Alltså, det är vad jag kallar en måltid. Det är vad jag kallar 10 måltider. Tänk gärna, förlorare! Där kommer de få ångra, Luigi. Nu ska de få se på åka. Ja, just det. Kom igen. Ingen skyndar sig mot en fälla snabbare än rörmokare. Förbered! Operation smack i roten! Nu!
inte ni er att köra motorcykel någonstans? De försöker knuffa oss över kanten. I nöden. Hörru, jag tycker inte om att hänga och dingla. Tillbaka till loppet. Om jag fick välja, då skulle jag föredra att fortsätta med att hänga och dingla. Rörmokarna gick liksom på pumpen. Tyvärr har vi inte tid att stanna och snacka. Vi har ett lopp att vinna. De är räddade. Förlåt? Han sa... Det ska ändra på svamptryne. Fast två fjäderhuvuden och skynda på. Det är turbodags. Ah, det här är fruktansvärt. Ja, Mario och Luigi behöver verkligen vår hjälp. Jag menar med snarkandet. Det gör mig helt tokig. Just det! Du och jag kanske kan klämmas loss när den här grejen blåser ut luften! Det är värt ett försök! Nu måste vi hjälpa Mario och Luigi! Tusan! Fånga dem, Tropas! Fånga dem! Hoppa på dem! Där är de! Lilla fördömda dårhuven! Hoppas du inte har något emot att vi lånar cykeln! It happened on the strip where the road is wide. Two cool shorts going side by side. Okej, det var droppen. Alla kommer bli kopatiserade. Mario, de kommer närmare. Så synd! Jag hade sparat den här för en riktig nödsituation. Som spagett utan tomatsås. Är det någon som vill leka pang på rödbetan? Kaboom! Håll i dig, Luigi. Snyggt toppat, Mario! Vad gör vi nu då? Ringer en bärgningsbil? Nej, ring efter en ambulans! Hör på! Det är inga problem! Det är två män mot en mus! Ja, men okej då! Nu slåss vi på samma villkor! Ser ut som om rörmokarna fått stopp i de egna rören! Jag tror nog att jag mådde lite bättre när vi var fler än dem!
Pannkaka, pannkaka, pasta man. Ge mig pasta kraften så fort du kan. Kom igen, kom igen nu, kom igen nu. Titta Luigi, kom igen Luigi, nu plattar vi till dem. Åt det hållet, ett honom! Varsågod, här får du zucchini! Käka lite grönsaker, töntar! Hörrni, Team Koopa, ni kunde åtminstone ha sagt adjö! Ser ut som vi vinner cykelloppet på walkover! Det är inte mitt fel! Grabbar, ni har blivit lurade! Cykelloppet var en av Koopas fällor! Det där lågan som skulle lugga mig på kosing, det var bara bluff alltså! Så jag menar att du aldrig gör på att riskera livet för ingenting? Och jag slängde bort min tomatsås i onödan! Det kommer nya köpta lopp och andra sätt att bluffa! Wow! Wow, aj, wow, det gör ont! Aj, wow! Kom tillbaka, Koopa! Vet du inte att det är nyttigt med grönsaker? Så fort din bror är klar med att ha skurat gatan så säger du åt honom att komma in! Jag har mer jobb åt honom! Ja, mamma. Säg inte emot mig! Vem är det? Det är din son Mario, mamma. Jag har skurat gatan ända ner till rödljuset. Kan jag komma in? Inte förrän du har skurat Brooklyn-bron. Den är smutsig! Ja, mamma. Luigi, sluta på skurra golvet! Stick och hjälp din bror! Din lata mortadella! Vi måste bli av med mamma. Jag menar, jag älskar henne, men jag klarar inte av henne längre. Ja, ja, Mario, men det kunde vara värre. Hur då? Det kunde vara fast, Lugina. Mario, Luigi, håll dig på med din lilla lata spåluring. Sluta av och prata runt och fortsätt jobba. Sätt lite fart under fötterna. Ja, mamma. Vi ska vara snälla, mamma, vi lovar. Älst dig, pappa, okej? Okay? Ciao, mina små köttbullar. Mamma, varför gjorde du sådär för? För säkerhets skull! Hon har gått. En sån fruktansvärd tur! Tänk sig att mamma får ett telefonsamtal där hon säger att hon har vunnit på lotto! Har man tur så har man. Åh, oh, Mario! Det här är livet! Oh. Underbart! Ingenting kan gå åt skogen nu, va? Öppna inte, det kan vara mamma. Hon kommer vara arg, Mario. För jag bluffade med samtalet på att hon vunnit på lotto. Hör på nu, om du öppnar och uppehåller mamma så kilar jag och går ner och köper en vinstlotto, okej? Okay? All right, hej! Mamma mia! Jag är inte någon mamma mia! Fast Lugina! Just det, bläckfiskhjärna! Det är fast Lugina! I egen hög person! Oh, jag borde ha förstått det! Mamma slår mig alltid med vänsterhanden! Till nästa gång allihopa! Super Mario! Do the Mario! Swing your arms from side to side! Come on, it's time to go! Do the Mario! Take one step! And then again, let's do the Mario all together now. You got it. It's the Mario. Do the Mario. Swing your arms from side to side. Come on, it's time to go. Do the Mario. Take one step. And then again, let's do the Mario all together now. Come on now, just like that.